Vi är inne i andra halvlek i veckans 24 fotboll. Fotbollskort, är det något du håller på med vanligtvis, Per? Jag får ju svara ärligt och säga nej. Nej. Inte nu längre. Men jag gjorde mycket när jag var yngre. Ja, det är en hel industri det här. Kostar mycket pengar. Ja, jag har förstått det på dig. Ja. Ska jag fylla hela EM-albumet här? Ja. Du, innan vi snackar HF med dig, Per, så ska vi tillbaka till Rasmus Jönsson som ni mötte i första halvlek och höra lite hur mycket han följer HF idag. Nej, jag följer med så mycket som det går. Jag läser väl det mesta som skrivs och jag såg faktiskt en av matcherna när jag från Portugal-läget. Så jag känner väl att jag hyfsade koll på läget. Och av de som är kvar i laget är det väl Gashi jag pratar mest med. Så det är han som håller mig uppdaterad om läget där hemma, så att säga. Annars... Ja, och jag har bra kontakt med och snackar mycket med både Alex och Mackan i Holland och även en hel del med Hogge i New York. Så. Rasmus Jönsson som alltså är iväg med U21-landslaget, liksom din kompis Josef Baffo är också iväg nu. Förlustiga senast mot Rosenborg, hur ser det ut tycker du? Inte mycket mål framåt och det börjar närma sig en månad bort snart bara premiären. Ja, så är det ju, absolut. Vi har väl spelmässigt tycker jag vi gjort några riktigt bra matcher. Men som du säger så har vi skapat alldeles för lite målchanser. Vi har inte varit tillräckligt raka i vårt spel kanske. Och vi har väl satt försvarsspelet ganska bra, men anfallsspelet har inte riktigt varit vad vi har hoppats på. Det måste ju lossna snart, vi måste ju börja vinna lite matcher. Och hålla igen lite där bakåt. Ja, jag tycker ändå. Vi har spelat 5-6 matcher och släppt in en 6-7 mål. Så det är väl helt okej, lite drygt ett i snitt. Det tycker jag ändå är ganska stabilt. Men att göra 2 framåt på så många matcher, det är klart att det måste vi förbättra. Men det kommer väl ofta. Sätter vi försvarsspelet under längre tid och så kommer det ju anfallsspelet också. Hur mycket har Atta kvar, tror du? Inte så jättemycket. Jag tror han ska spela här imorgon med B-laget, så att han är en uppgång. Jag utmanade i vår HF-bloggen på hd.se att komma med frågor till dig och någon undrar varför spelet inte stämmer och varför det blir 0 mål bakåt, men det har vi fått lite svar på kanske. Ja. Redan. Han frågar också hur känns det att inte ha en färdig backlinje framför sig? Två unga killar och Atta som inte... Två unga killar, hans tvätt är inte så ung. Nej, det är han inte. Och Atta som inte är färdigtränad för inhopp. Går det liksom att komma i fatt i premiären? Eller till AIK-matchen framförallt? Ja, det tror jag absolut. Det ska nog inte vara någon problem. Det är en månad dit. Vi har kört runt på nästan hela truppen på försäsongen, ska man komma ihåg också. Det tycker jag är bra. Mm. Att många spelare har fått chansen att spela och fått visa vad de går för. Självklart är det så att från och med nu och framåt så måste vi börja sätta laget som ska spela sen. Vi har haft problem med skador också, så det har väl ställt till lite grann. Men det har varit rätt skönt om vi kunde börja vinna lite träningsmatch. Har du alltid samma handskar i alla matcher? Vågar man byta dem? Är det någon som ja, det gör jag, för annars hade jag nog inte greppat så många bollar efter ett tag. Så ja, jag byter handskar. Ja. Och så kommer det en fråga på Twitter också. På min Twitter där, från en lagkompis till dig faktiskt. Vem skällde han ut efter noter eftersom denna person lånat hans badtofflor på Olympia? Ja, jag vet inte om jag ska säga vem det var. Men när det hände för tredje gången på 2 dagar och jag har sagt till snällt 2 gånger, så blev lite irriterad. Du blir inte glad då? Nej. Nej. Blir det böter på sånt? Det kan du göra på. Hoppas jag. Jag är inte böteschef längre. Nej, det är du inte. Nej. Men du kommer att yrka på böter? Ja, det har jag gjort också. Du, vad säger du om konkurrenterna så här långt i Allsvenskan? Göteborg storsatsar och det ser intressant ut på flera håll. Ja, jag tycker det är kul framförallt att många lag satsar så. De flesta lagen har ju fått behålla mestadels av sina spelare också, som gör att Allsvenskan blir ännu bättre och ännu jämnare än vad det kanske varit innan. Vi vet ju om att det kommer bli väldigt, väldigt tufft. Vi tappar många spelare under och efter försäsongen och fått in väldigt duktiga spelare, men det tar lite tid. Och som du säger så bland annat Göteborg satsar ju väldigt rejält, så det ska bli spännande att se. Och ni är ju inte favorittippade så här långt. Nej, vi är inte det. Det kan väl samtidigt vara både bra och dåligt. Liksom. Mm. Det spelar kanske mindre roll, men vi har väl inte varvat mest om man säger så. Nej. Nu ska ni till Växjö på lördag, va? Öster, Roar, Hansen, känner du väl? Ja, mycket väl. Ja. En av de bästa tränarna. Det är det? Ja, jag Roar tackar för väldigt mycket. Tiden i Ängelholm betyder sjukt mycket för mig och har gjort att jag kunnat ha den framgången efteråt också. Så att, det är jag väldigt tacksam för. Rätt viktig match också, även om det är bara Öster. Ja, men absolut. Alla träningsmatcher är viktiga nu. Vi har väl, vad är det, 2 eller kanske 3 träningsmatcher kvar till Supercupen. Så att, det blir att spela ihop laget mer och mer. Och så åker ni till Mallis. Inga matcher där, va? Nej, vad jag har förstått så ska det inte bli några matcher där nu. Mm.
Känns det skönt att komma iväg så precis innan premiären? Eller? Ja, jag tycker att det kan vara skönt att komma iväg någon annanstans. Förhoppningsvis ha lite bättre väder än vad det är här. Mm. Och kunna liksom slipa på de här detaljerna som man vill med fasta situationer, detaljer, anfallsspel, försvarsspel och sånt. Och då kan det vara skönt ibland att inte ha någon match, utan att man verkligen kan gnugga på och inte ha den i bakhuvudet. Mm. Vi pratade mycket om EM i första halvlek av 24 fotboll. Hur går det mellan Sverige och Kroatien? Onsdag kväll. Jag tror det blir en väldigt, väldigt tuff match. Det är väl alltid svårt att spela mot sådana lag, framförallt på bortaplan. Men jag tror man får med sig minst ett kryss. Mm. Är du med på de här fotbollskorten? Något? Har du sett dig själv på något fotbollskort? Nej, jag har inte det. Alltså, nej, jag vet faktiskt inte. Här är mest tomt tycker jag, så du får kanske köpa lite. Vi får köpa det, vi får se om vi hittar en Per Hansson då. Kanske ja. Kommer nu då? Ja, jag hoppas det. Ja. Bra Per, ja. Lycka till framöver då. Tack så mycket. Tack. Och vi ses säkert igen här i 24 fotboll. Hej.